12 lös äh, systemet grafiskt svarar med två decimaler. Så där. Äh, jag, jag väljer att äh, sätta in min, min skärm där igen så att ni ser. Äh, om vi skriver här nu då, 4 minus x så har jag 1 och sen 2 minus 4x och 'Drow' F6. Jag skulle få den. Varför det? Oh. Eh, Exit jag tror 2 minus 4x. Ja, 4 minus x. Vad det ska vara det. Jag ska bara Windows Initial eller standard så att vi ser där. Kanske det är bättre att se. Okay. Eh, hur hittar man där? Den där punkten, den här, den heter intersection i er miniräknare. Så gesel. Eh, intersection FN Igen. Så ser ni att jag skulle svara i två decimaler. Så jag skulle, skulle så här. x är lika med 0,67 och y skulle vara 4,67 och så skriver ni på det här sättet också. Eh, om er en lärare är så strängt att ni får inte får använda miniräknare så har jag en backup. Ska vi titta om det funkar. Vi eh, ska vara förberedda. Okay. Och Då måste ni sätta in den i, i grafen. då. Så har vi fyra, man ska börja där i grafen. Och varje steg till höger, vi skulle gå ner, så sätter vi den här. Där ska det vara. Då är vi klart med den. Och den andra, är två. Två där. Och varje steg där ska vara fyra, Ett. 2, 3, 4. Det skulle vara där. Och den där som vi skulle titta. Och ni måste se ungefär. Ni måste se ungefär. 2 tre, tredjedelar egentligen. Inte en halv i alla fall. Och 4, 2 tredjedelar. Så kommer ni uppföra. 2 tredjedelar är 0,67. Och 4 och 2 tredjedelar är 4,67. Ungefär därför att vi har två decimaler. Om den säger att det svarar på. Exakt och inte utan med två decimaler. Jag skulle skriva så här. Jag skulle skriva så här. x är lika med två tredjedelar. Och det är negativt till och med där var. Negativt ska det vara där. Och y ska vara med fyra och två tredjedelar. Eller 12 14 14 tredjedelar till och med. Om det är exakt. Men det valde de att det inte var exakt så det får vi använda det två decimaler. Ska vi titta? Det var negativt, som sagt.